Fulton Sports. Det är något där vi kan testa egentligen sprint, agility, alltså som är sprint eller löpning fast med riktningsförändringar och sånt, och även hopp, och det är ganska bra sätt att se. Det är egentligen det fotboll går ut på i det fysiska som är toppen av det, alltså det explosiva och power. Så att vi kan använda det i verksamheten. Fördel med att den är, du behöver inte ställa ut såna här fotoceller som tar tiden, utan du kan egentligen bara smälla upp den skärmen, och så har du den liksom kameran som mäter den både hastighet och sträcka sånt med hjälp av AI och sånt. Så det är jäkligt enkelt att bara få in det i verksamheten och kunna göra ganska... Den är ganska användarvänlig, eller mycket användarvänlig ska jag säga. Det är väl det som är största fördelen, tycker vi.